Tre män har gripits misstänkta för mord i Nynäshamn tidigare i somras. Det var natten till den 1 juli i år som en ung man hittades död i ett skogsområde i Segersäng strax söder om Stockholm. Vi har nu med oss Ola Österling på polisen i Region Stockholm. Hur har de här gripandena gått till? De har skett vid en ganska snarlik tidpunkt men på olika platser i Stockholm idag på förmiddag. Mm. Och det rör sig om tre olika män. Vad kan du säga om dem? Att en av de här männen har tidigare varit frihetsberövad i utredningen. Han släpptes men nu har misstankarna skärpts. Så han är en av de tre som åklagaren har beslutat ska vara anhållen på sannolika skäl. Mm. Och det är utredarna som har drivit utredningen framåt och vi har fått in bra tips. Vi har en del teknisk analys som tillsammans med utredningsarbetet har drivit utredningen framåt här i andra halvan eller första halvan av augusti. Vad är det för nya bevis som har framkommit? Ja, det är en analys som utredarna har gjort av inkommet material och det består såväl av vittnes- eller tipsuppgifter som analyser av teknisk bevisning som spår och annan teknisk bevisning som man har kunnat lägga ihop och då drivit utredningen framåt. Mm. Vilken koppling har de här tre männen till varandra? Den kopplingen håller man på att i detalj kartlägga. Det är lite för tidigt att uttala sig om det nu, just nu, exakt vilken koppling. Så jag väljer att inte besvara den i nuläget. Mm. Ni har ju tidigare för ett par veckor sedan gått ut med övervakningsbilder från Fyrans buss i centrala Stockholm samma natt. Den visar en resa som det här offret då gjorde strax innan. Har det varit bidragande till de här gripandena? Ja, i allra högsta grad så har vi fått in väldigt intressanta uppgifter från allmänheten som vi tillsammans med polisiärt utredningsmaterial har kunnat koppla ihop det. Och det är det som har drivit utredningen framåt så att vi idag har kunnat frihetsberöva tre personer efter beslut av åklagare. Mm. Tror man i nuläget att det bara rör sig om de här tre personerna eller kan det vara möjligt med fler gripanden? Utredningen just nu jobbar ju förutsättningslöst så den kan absolut komma att omfatta fler misstänkta personer. Så skulle jag nog tro att det är det bästa svaret på din fråga. Mm. Ni utreder ju också en möjlig koppling mellan det här mordet och ett mord som skedde på en 17-åring på T-centralen i centrala Stockholm den 25 februari tidigare nu i år. Varför gör man den kopplingen? Som jag nämnde inledningsvis i vårt samtal så har vi ju fått in en stor mängd information och i den informationsbanken så ser utredarna att det kan finnas en möjlig koppling och den kopplingen vill vi kvalitetssäkra och det är därför vi efterfrågar uppgifter från allmänheten. Det är ju en koppling som naturligtvis våra utredare jobbar jättehårt med för att föra i botten för att få ett klart svar på om det kan finnas en koppling till ärendet på T-centralen och de här tre personerna nu som sitter anhållna. Mm. De här tre personerna, har de suttit anhållna eller varit misstänkta i den utredningen som var på mordet på T-centralen? Det känner jag inte till. Jag har ingen sån information att de har gjort det. Den information jag har är att en av de tre som idag har anhållits har tidigare varit frihetsberövad i ärendet kring Segersäng. Och det var han under inledningen av augusti. Mm. Vad kan du säga om åldern på de här tre männen som idag grips? Ja, vi väljer att inte offentliggöra det. Sen får vi se om åklagaren, om det blir en häktningsframställan om några dagar, kan göra det. Men vi väljer att inte kommentera de personliga förhållandena som de tre nu anhållna männen har.